Hejen Lars, Rutger. Ja, hej Ditta. Det var länge sedan nu som vi gjorde en inspelning här. Ja, alldeles för länge sedan. Ja, sannoliken går det fort ut för mig med slaveriet i landet och i världen. Ja. Frihet är det bästa ting som sökas all jorden kring, sa biskop Thomas. Och den är väldigt hotad nu när vi är chippade allihopa med bankernas kreditkort då, som man är mer eller mindre tvingad att ha eftersom man ju tänker dra in kontant värden. Kontant, vad är kontanter egentligen? Kontantpengar? Kontantpengar är ju då bara en skuldförbindelse som man skriver ut eller trycker upp. Och den är frågan om vilken makt som ligger bakom och säkert garanterar de här skuldsedlarnas motsvarighet i köpkraft. Eller... Ja, men nu ska vi ta det i en helig ordning. Jaha. Så här sitter vi. Östersjö, urfolkstingets domare. Och dessutom representerar vi monarkin, staten Sverige. Och urfolksvärldsordning, Östersjöväldets, områdets, Gotland. Och det var ju... många år sedan som jag gjorde en inspelning med dig på Folkkampanjens kontor. Och den videon, den har setts av 20 500 människor nu över hela världen. Men den gjorde vi ju på engelska och den har varit till stor nöje för mänskligheten. Och tack vare den så finns det hopp att världens ändes plan kommer inte att lyckas faktiskt. För du, Rutger, du besitter sådana kunskaper som är få förunnat och jag är din lärjunge. Och jag vill ge dig all ära att du var faktiskt den man som inspirerade mig att våga göra djupgående utredningar i den här väldigt tunga sfären. Och du är min sanningsenliga, mest inspirerande lärare. Det var roligt att höra. Och du har ju varit jobbat också som lärare, så du är ju väldigt kunnig. Ja, ja. Det skulle vara underbart ifall du kunde berätta lite grann om din ursprung och vilka ätter du företräder. Ja, jag företräder väl egentligen en något delad uppväxt. Härkomst. Min mamma var glad och duktig skånska, härstammande från en blekingsk storgård, och en morfar som då var lärare i Örkened och hade alla kommunala uppdrag kan man säga vid sidan om. Och min far var en mycket energisk man. Han var ättling efter värmlänningar som kom till Stockholm för att köra hästspårvagn. Jag har väl inte så mycket gott att säga om min farmor, men hon var drabbad av en sån här psykos kan man säga, där hon hade blivit våldtagen och fått ett barn som måste gifta sig med någon som hon inte alls uppskattade, som då var min farfar. Och det ledde till att hon var ett hår av hin så att säga. Men min far tog sig ur det där och
Jag blev tjänsteman i en privat firma som hette Nordström & Thulin vid Skeppsbro. Och där tjänstgjorde han i över 50 år. Vid sidan om att han byggde upp ett samhälle som hette Bromma Trädgårdar. Och sedan blev Bromma kyrkas villägarförening. Och nu har farbror Björklund i Folkpartiet eller Liberalerna. Så det är här i Stockholm alltså? Ja, i Stockholm ja. Funnit att det var en bra plats att bo på för honom. Men själv har jag flyttat därifrån och ut till landsorten, landsbygden. De senaste 7 åren har jag hjälpt en invalid att sköta hennes gård i Vingåker. Men vi träffades ju i Stockholm. Vi träffades i samband att vi båda sökte möjlighet att förbättra vårt samhälle. Och ja. Det var ju i enhetens lokaler tror jag vi sågs först. Ja, det stämmer nog. Och sen har vi ju jobbat med att stoppa vansinnet med kärnavfallet och kärnvapen och kärnkraftens mardrömmar. Och så vi har ju haft väldigt liknande intressen. Och det som jag tycker är det mest mäktiga som du gjorde var ju att du alltid stod på dig att, och du berättade outhärdligt hela tiden till människosanningen. Och ingen ville höra den. Men du kunde stå på dig och berätta kärleksfullt sanningen till dessa människor som hade så mycket för sig med lögnerna. Och de hade inte tid för sanningen. Nej, lögnen, den tar mycket tid. Ja, den tar över livet och det är väldigt bekvämt att leva i den nu för tiden. Just nu är det väl det i Sverige, ja. Överallt. Ja, det kan jag väl inte hålla med om förstås när det är så mycket krig och inbördeskrig och söndring, så kan man väl inte säga att alla har det bra, inte? Nej, jag menar, lögnet finns framför oss. Vi är inbäddade i lögnet överallt. Så är det. Och idag kommer vi att berätta till er någonting helt underbart som vi gjorde igår. Ja, för nu är det ju så att den diktator som måste till för att få ordning på det här. Han kallas för Kon och han heter Leif Erlingsson. Han bor för närvarande i Brusaholm i Småland. Och bredvid mig sitter Konna då, Ditta Retema från, ja, som också Lättland. Är en diktator. Kärleksdiktator. För här ska inga krig tillåtas. Nej, det ska vara ett godland. Det ska vara godheten som ska vara ledstjärna. Godheten för, och gudarnas tid. Ja, det där med gudar är ju väldigt diskutabelt i vår tid. Det finns så mycket missförstånd kring allt med vår andlighet att göra, så att då får jag väl säga från början att okej, vi är andar, vi har inkarnerat i kroppar på den här planeten och vi ska återvända till enhet. Det är liksom den läxa mänskligheten ska lära sig, men det finns krafter som har tagit över planeten flera gånger förut, eller åtminstone 2 som vi känner till, och förstörs allt som civilisation hade byggt upp. Och nu är det på väg att hända igen. Ja. Och dessa inkarnationer av satanister, de är idag koncentrerade till en väldigt diktatorisk organisation som heter Jesuitorden.
eller på engelska The Society of Jesus. Men vi kommer dit så småningom, för dina utredningar har lett dig dit, och med all ära ska vi berätta väldigt ingående vidare om det är just detta order som just nu styr världen, enligt det vi kommer fram. Men först ska ni veta att vi har skapat kärleksorder. Och det är det viktigaste. För dödskulten och dödskultens tusenåriga plan för stor apokalyps i vår tid är över. För vi har etablerat kärleksordningen. Och ni kan se den på webbsidan loveorder.info. Loveorder.info. Och det finns helt klar metodik utarbetad hur ni kan få kärleksordning i er egen miljö. Hur ni kan skapa de riktiga pengarna själv. För vi i kärleksordningen har skapat också den äkta pengen som skapas av urfolk i hela världen och registreras vid urfolksföreningar och sen konverteras till varusättande valuta av folkvalda, lokala folkvalda. Och dessutom där finns en metod hur dessa folkvalda ska avkrävas att etablera äkta banker och äkta centralbank som urfolk och medborgare själva förfogar över. Den metodiken finns och det var det vi gjorde igår. Ja, det är vi. Vi precis genomförde sista spurten för att folkvalde i kommunfullmäktige i Haninge skulle kunna med våra inlämnade dokument etablera en riktig regering som är urfolks- och medborgarstyrd och riktiga banker som är inte längre jesuiternas banker. Det tackar vi för. Det var jättestort arbete att komma dit och skaffa alla dessa deklarationer och stadgan för Världscentralbanken av urfolket och etablera också tillbakadragande order från Östersjöväldets och Gotlands diarker som vi är, jag, Ditta och Leif av Östersjöväldet och Gotland. Men i vår makt, i vår kraft av diktatorer, för vi är ett par av diktatorer, vi ger order och de ska åtlydas. För inga krig ska vi tillåta mer och inga satanistiska ritualer ska vi tillåta mer och inga slavlägrar och ingen dödskult. Och krigssamhällets ekonomisystem är nullifierat, som det heter på engelska. Ja. Nollställt. Annullerad. Och den fungerar på detta viset att alla aktiebolag ska omorganiseras till kooperativ och föreningar som ska vara ledda av urfolk och medborgare. Och kontrollorgan av urfolk och medborgare ska instiftas. Och ingen får komma till skada. Den enda metoden är kärleken. För det här är ju kärleksordning. Eller hur? Ja, men kärleken måste vara sträng ibland. Så att det finns ju naturligtvis möjlighet att motsätta sig det goda
Och det är det vi ska vidare utveckla här. Varför vi är så hotade idag. Och det är en viktig del att vi får medvetenhet om hur hotet ser ut. Och att vi måste införa personligt ansvar som en grundbult i det hela. Som går inte ihop med partisystemet. Det går inte ihop med partisystemet. Det ingår i söndringskulturen. Ja. Och därför ska ni etablera i era områden urfolksting. Och inga jurister är tillåtna dit. För deras tankesätt är helt övertagen av jesuiternas programmering. Och i era urfolksting, ni ska ha 9 domare samlade i en domarring. Och ni ska ta beslut i vilken viktig fråga som helst för er lilla ring och för samhället. För urfolkssamhället. Och ni ska följa er samvete och ansluta er till kärleksgudarna. Och det fungerar på att vi i Gotland har etablerat energigivares, kärleksenergigivares ekonomi, en gåvoekonomi. Och jag vid proklamering av Gotland förra disablotet, drygt ett år sedan, skapade ett kvadrillion världsrunor, världsurfolksrunor, som på engelska heter World Indigenous Runes. Och delat på 7 miljarder världsmänniskor så blir det som att var och en av er har cirka 14 miljarder världsurfolks runor, som motsvarar cirka en runa är 10 svenska kronor. Därmed cirka 140 miljarder svenska kronor värd aktie har ni i urfolksordningen. Och ni kan få månadsinkomst utan arbetsinsats. Det är det som ska ges varje människa här på jorden. Och därmed stoppar vi slaveriet. Och ni kan få månadsinkomst för rehabilitering, för pension, för studier, för urbildning. Ja, det är mycket viktigt. Utbildning, det är precis vad det låter. Att man har lämnat all bildning, all balans mellan känsla och förstånd. Och nu kallar vi det för urbildning för att komma till grunden. Av våra förfäders kunskaper. Som behöver inte vara så många ens. Men den vanliga utbildningen leder människor bort från basala, helt självklara saker och ting för att förvirra människor och göra dem till biorobotar, till slavar av jesuitorden. Och det är redan genomfört. Och tyvärr så de nuvarande regeringar antar lagar för att biorobotisera medborgarna. Och tyvärr så är nuvarande regeringar inte statsföreträdare. Det är en stor bedrägeri. De företräder privata aktiebolag. Som ni kan hitta på upik.de, ett tyskt bolag. upik.de, om ni letar därefter. Regeringskansliets alla departement. Skatteverket. Försäkringskassan. Domstolsverket, Riksbanken, alla är där. Det är B
businessbolag av jesuiternas världsordning. Tyvärr, så har de listigt ordnat. Men det fick vi ju vid ändring på igår när vi gick till Haninge och överlämnade till kommunledningen 100 miljarder värda världsurfolksrunor. 100 miljarder i svenska kronor och 10 miljarder i runor. Och ja, det är ju jesuiterna borde ju komma och nu typ ta koll på oss, för vi har ju faktiskt fixat en schachmatt till deras hemska världskrigsplanen där de planerar att mörda 90% av mänskligheten. Men vi känner ju att de behöver också lite vila och ro. De har ju haft väldigt hemskt liv egentligen. Ja, det vill jag inte påstå. Det är väl en offer för sina egna psykoser. De är ju ofta pedofiler och nekrofiler. De tycker de också att uppleva offrets sista stund. Och det är ju där det tusenåriga kommer in, att Jesus ställföreträdare på jorden skulle vara så maktfullkomlig att han kan skydda dessa pedofiler och andra sjukliga asociala böjelser som finns hos dem som söker beskydd för sina böjelser just inom den här nuvarande världsordningen. Men om vi tänker klart så är det ju så faktiskt att de alla har ju utnyttjats som barn. Och de har ju inte haft mycket val heller. De har växt upp i de här pedofilinternat själva. Och de har inte sett en värdefull familj helt enkelt. Annars skulle inte de blivit till de här, vad betyder nekrofil? Det är ju typ mördarätande sex. Ja, det är ju en sorts sexuell utlösning som man kan få genom att liksom vända på kärleken så den är bara nervös så att säga. Nej, men det innebär ju att man har att göra med döda kroppar. Nekrofili är samlag med döda kroppar, eller hur? Ja. Och dessutom är det ju pedofila nekrofiler och kannibaler dessutom. Och de äter levande offer. Det här är verkligen det mörkaste som finns. Och man ska veta att alla kanoner, som heter cannons, av romarrikets, imperiets grundlagar är skrivna på barns skinn med blod, med adrenalerad blod. För de här offren plågas innan de dör, för att blodet ska vara så fylld av adrenalin så det ska ge de som dricker det här blodet någon slags drogpåverkan. Det här är riktig vampyrvärld vi har nu äntrat. Och det är tyvärr den som har makten över samhället just nu. Och det är därför vi... Ja, så länge vi tillåter det. Ja. Och det är därför som vi nu spelar in den här videon, för att öka den allmänna medvetenheten och väcka upp förhoppningsvis känsla av det egna ansvaret att inte tillåta det här längre. Ja, och det var i Malta, sa du, de kunde lugnt bedriva de här förskräckliga ritualerna. Ja, under Makarios där så finns det sådana etablissemang där man håller barn som man har hämtat från våra LVU-hem och så. Ja, och mitt barnbarn har de tagit också, faktiskt. Så ingen ro, ingen vila. Vi ska få slut på det här LVU-business-vansinnet. Och det är därför vi jobbar från morgon till kväll.
Och vi kommer inte lugna ner oss innan vi har återskapat kärleksordningen. Och innan mitt barnbarn kommer vara i min trygga famn. Bort från jesuitordens maktvälde. Som, för det är så. Det är de som bestämmer i vår kära Sverige. Här och nu. Det är de som äger våra banker. Det är de som äger vår regering. För det är inte vår regering. Det är aktiebolag som de äger. Som låtsas att vara regering. Och bedriver bedrägeri på folket. Det är de som äger domstolarna, som är inte domstolar. Det är bedragare som döljer att de arbetar för ett businessbolag, Domstolsverket, som är registrerat hos de här kannibalpåvarnas världsordning. Det är väldigt avancerad bedrägeri som de har genomfört, som ni kan själva se på de här webbsidorna upic.de och dunsandbradstreetdnb.com. Alla dessa bolag och Skatteverket och Kronofogden. Det är vampyrbolag. Men tillbaka tar vi vår medborgarstat. Och det gör vi genom urfolksting och föreningar. Ja, ska vi titta på hur världsordningen är uppbyggd? Absolut, vad börjar vi med? Pyramiden är anseende ögat. Okej. Okay. Jag ska visa den först till våra kära. Varsågod. Ja. Där har vi ju då jesuitorden överst. Och la jag glasögonen nu då. Där. Och underst har vi de som vill göra det lätt för sig och få framgång genom att tillhöra hemliga sällskap som frimurarordnar och sådant. Mm. Men under dem finns ju folket. Under dem finns folket, ja. Men det är så att det här allseende ögat då, jesuitorden, de har en fruktansvärd ed att förhålla sig till när de går in i den. Så att vad som händer med en jesuit som vill hoppa av, det är inte roligt att läsa. Men vi har den här eden ifrån en kille som faktiskt lyckades att fly ifrån jesuitorden. Doktor Alberto Rivera. Som lämnade jesuitorden 1967. Och som tydligen lyckades överleva. Och han har här beskrivit den här extrema eden som en jesuit måste. Det finns ju på nätet, så det finns tillgängligt för var och en som vågar och vill veta. Men på engelska tyvärr, så du kanske kan återge lite grann på svenska. Ja. Vi får göra så då. Ja, vi får ju några meningar. Bara. Så här är det. Ja. Att vidare lova att förklara att jag vill även när tillfälle gives göra och våga hämningslöst krig, hemligt eller öppet, mot icke-troende då, enligt deras tro då. Protestanter och liberaler, och som jag är styrd att utrota dem från
hela jordens yta. Och jag kommer varken att spara ålder, sex eller några villkor. Kön tror jag, va? Ålder? Ja. Jag kommer spara ingen oberoende av ålder, kön eller tillstånd. Ja. Och jag kommer att... Vad heter det? Häng? Hänga. Hänga? Koka. Strypa. Och begrava levande dessa hemska heretics här inne då. Ja, det är ju de som inte tror på deras tro, va? Ja. Och jag kommer att skära upp deras magar. Och kvinnornas bukar och krossa deras barn med huvudet mot väggen. För att utplåna för alltid denna ovärdiga ras. Och när detta inte kan uppnås öppet kommer jag i hemlighet att använda giftbägaren eller strypsnöret. Eller stål eller bikulan, hänsynslöst av ärbarhet, rang, värdighet eller auktoritet hos den person som jag är kallad att avrätta. Antingen offentligt eller privat. När jag blir dirigerad att göra detta genom någon överordnad påvlig agent i det här brödraskapet av den heliga tron i Jesu sällskap. Det kan man inte kalla annat än antikrist. Ja, så det här är ju mördared. Så de ger ed att de ska mörda alla som inte ingår i deras sällskap. Ja, om de får order av det från högre ort, det vill säga den högsta orten, är ju då den svarta påven, det vill säga generalen i jesuitorden. Och nu har vi även den vita påven vald som jesuit, så att han är inte att lita på det minsta. Så här är de ju, de här härliga jesuiterna som är vid makten nu. Det här är verkligen maktens yttersta högborg. Det är den vita påven Francis. Och det här är den svarta påven som är över den vita påven. Och han nu heter Arturo Saros. Och det här är Adolf Nikolas som var innan honom den svarta påven. Och tyvärr så i deras ritualer så tillbeder de Lucifer och helt öppet proklamerar satanism. Och det heter ju då, det här är Society of Jesus. Och det de säger är att Jesus har varit son av Lucifer. Så det här är väldigt intressant vändning, va? Ja, man kan inte tro sina öron. Det är väldigt intressant. Och men det jag skulle vilja ha början på den där eden här, det är många sidor. Men jag ska bara ta slutet också på eden, för det här är väldigt intressant. De visar en ritual här och där frågas det. Har du tagit eden?
En jesuit frågar den andra jesuiten. Och den svarar: jag har gjort det för att eliminera alla icke-troende. Och heretics är inte icke-troende. Det är de som inte tror enligt deras tro. Ja, så är det ju. För vi är ju troende. Vi tror ju på våra gudar. Men de vill ju eliminera oss. För vi tror inte på Lucifer. Nej. Och så han svarar: för att eliminera alla heretics och deras regeringar och härskare. Ja, men det är bara hur de känner igen varandra. Men det är ju så här att det viktiga är ju vad de har för inställning till. Det här är början på själva ritualen. Min son, här framgent så har du blivit lärd att handla som en söndrare bland romerska katoliker, för att vara en romersk katolik, att vara en spion bland dina egna bröder. Att inte tro någon människa. Att inte lita på någon människa. Bland reformerare ska du vara en reformerare. Bland hugenotter ska du vara en hugenott. Bland kalvinister ska du vara en kalvinist. Bland protestanter i allmänhet, vara en protestant och uppnå deras förtroende. Och söka att till och med predika från deras predikstolar. Och att dölja all din natur i vår heliga religion och underkastelse under påven. Och till och med sjunka så lågt att det blir en jude bland judar. Det var väldigt intressant. Varför är det lågt att vara jude? Vad tror du? Ja, det är ju så att de ansågs ju ha mördat Jesus. Och det är väl därifrån det kommer. Jaha, och det är Jesus i deras värld, det är Lucifers son. Mm. Nej men gud, allt är så förvrängt. Det är förvrängt. Men då är ju judarna må. Man blir väldigt förvirrad. Men för att stoppa det här förvirringen så har vi ju vår kärleksordning. Och där är det väldigt enkelt. Vi återställer urfolks heliga platser. Och där finns det ingen satanism. Och där finns det ingen dödande och mördande och skapande av om man kan hålla jesuiterna utanför att infiltrera vår krets. Så det är ju lidande. Så vi tillåter inte konstlad lidande. För det här de håller på med, det är ju skapa hela tiden konstlad lidande. Som är helt onaturlig. Det är därför de har skapat pengar. Pengasystemet och digitala systemet och chipiserade systemet. För att kontrollera människor. Och hela tiden skapa ett lidande som för oss i den riktningen där de vill att vi ska gå. För att slippa lidandet så måste ni göra så, så, så. Och så går hela människostocken till den här kanten av världsände. Det är... Och där har de ju planerat att
genom Google och Facebook helt biorobotisera människor. Och genom chip som är redan påförda oss genom identitetschip och bankkort. I våra plånböcker så är vi redan chipiserade. Utan de kan vi ju inte överleva längre. Nej, och de kan följa oss precis var vi är någonstans. Och vad vi gör. Och vad vi handlar och vad vi gör. Allt vad vi gör. Och alla basala resurser är i deras händer. Så vi är faktiskt i deras händer, helt och hållet. Låt oss återgå nu till den här pyramiden här där jag har nämnt. Ja, okej. Okay. Jesuiterna högst upp och vanliga slavar längst ner. Och frimurar ovanför dem. Men det är överst där. Ditta visade det här diagrammet för er förut, men jag ska läsa det översatt här. Den gruppen närmast under jesuiterna är den politiska sionismen. Israel är skapat som en spik att hänga ett farligt vapen på, enligt källor i British Library. Sen kommer Bilderberggruppen där vår familj Wallenberg är i styrelsen. Men nu tar du ju uppifrån, va? Ja, nu tar jag uppifrån, ja. Ja. Så det är typ de högsta hönsen. Men du har ju inte berättat om Black Pope. Ja, Black Pope har vi ju tagit upp tidigare. Ja, det men det var i alla fall. Ja, det är alltså jesuitorden med dess enorma lydnadshierarki som är överst. Och sen kommer ju då den politiska sionismen, det vill säga man ska använda det här för att skapa en världsordning där. Men först allra högst är ju Black Pope. Sen finns under honom Antichrist, Antikrist. Och under honom är den vita påven. Så de är allra högst, va? Sen kommer Vatikan. Sionist, nya världsordningst imperium. Merovingian sionism. Sen kommer politisk sionism. Sen kommer Bilderbergarna. Ja. Ja. Det är bra att du korrigerar här så det blir rätt ordning på det hela. Men det är alltså Bilderbergen, där har vi då Wallenbergfamiljen som är underkastade här och som sköter penningordningen i nuvarande system. Och de har ju hela tiden skapat sin förmögenhet genom BESS transaktioner, det vill säga när man skapar kris i penningsystemet så ingen kan köpa längre så köper de billigt. Det var ju farbror häradshövdingen som var specialist på det. Och likaså efter kriget så tog man ju över hela svenska industrivärlden då. Och Kröger mördades ju såklart. Och han var ju en sorts sista riktiga folkkungen, eller? Ja, det får vi väl tro. Han byggde ju verkligen upp på ett... ja, han var som kreatör, en skapare av världen och organisation. Men han var ju väldigt försiktig, så han hade ju väldigt mycket i huvudet bara och inte så mycket som fanns på papper. Så att man kunde på det viset genom Bonniers försorg se till att sprida förfärliga rykten om hans svindleri. Och så kunde man köpa Boliden för en femma då. För det var ju liksom bara ett snötäckt landskap som inte innehöll någon guld alls. Men sen har man ju tagit upp en del ton guld där. Och han var ju väldigt folkkär och han tänkte på Sveriges folk, vad jag förstår. Jo, han var en bra smålänning han. Men det är så där att han visste ju om de hot som fanns. Och
Han hjälpte ju till att tyskarna slapp kommunismen där och marxismen. Och likaså fransmännen fick också låna, men till billig ränta, så att J.P. Morgan, som ville ha fransmännens statsskuld i sin räntebas, de blev väldigt putta på Kryger då. Och Stalin, han ville sälja sitt aspvirke själv, ville inte tillåta Krygers tändsticksmonopol. Ja. Så att det var alltså J.P. Morgan och Stalin och jag slänger inte mina papper hela tiden. Nej, det är du som gör det. Ja, det var Wallenbergarna det, ja. Och sen har vi då de 300:s rådbisne där den rådet för affärsrådgivning. 301:orna, va? Ja, det är förmodligen de som är etablerade i City of London som sköter liksom hur allt djävulstyg ska förverkligas. Det är triande. Ja, och de är ju... Vi har hela listan på dessa efter i vår tingsbeslut som kom i december. Under vintersol... Ståndet. Jaha, och sen kommer Council of Foreign Relations. Det är alltså övergripande över hela planeten. Och sen har vi Förenta Nationernas bankkomplex. Det var, är jag inte så noga insatt i hur Förenta Nationerna håller på med sin bank. Men det är ju såna här konstigheter som Världsbanken och vad heter den andra då? International Monetary Fund. Ja, Internationella Monetary Fund, ja. Och sen är det ju såklart Federal Reserve Bank och Bank of International Settlements. Ja, det är nästa nivå. Det är Federal Reserve-systemet och andra centralbanker som... alla centralbanker? Ja, kan man säga. Som lider under Rothschilds imperium. Mm. Och sen har vi Förenta Nationerna då som fick bygga på... den tomt som var före detta slakthusområde och som skänktes utav Rockefeller till Förenta Nationerna. Men Förenta Nationerna var etablerades av Rom, imperiets jesuiter, och sen Förenta Nationerna etablerade Vatikan korporationen. Och det har vi stängt. Ditta och Leif av Östersjöväldet och Gotland. Urfolks världsordning. Vi har nullifierat alla dessa krigsekonomi, vansinne, påvärden, påtvingande företag. Ja. Inklusive Förenta Nationerna. Ja, gudskelov. Det är en hemsk anordning. Och sen har vi den gemensamma marknaden och Atlantunionen. Och Seato och NATO och andra såna här pakter. Och sen har vi och militärdiktaturen i världen bedrivs av dessa jesuiter genom NATO-armén. Där dessa statsföretag som inte längre är stater bedrar människor om att de är statsdepartement. De
skickar våra söner och bröder till världens områden där urfolk fortfarande kämpar för att bevara sin makt. Och våra kära släktingar hjälper dessa jesuiter att ta över dessa sista platser för att jesuit, kannibal, pedofil, vad heter de där som... Nekrofiler. Att de ska ta över dessa heliga urfolksmarker och etablera sina vampyrbanker. No more. Ja, sen har vi till exempel farbror Clintons skattefria stiftelse då, som finansierar en hel del skumma saker. Och Clinton är ju själv jesuitutbildad. Han har ju gått på jesuituniversitet. Ja, men man vet inte om han har tagit ordens löften, det vet man inte. Men annars skulle han ju inte blivit president. Det vet man ju. Alltså, ja, och sen har vi då kommunismen och socialismen. Och närslutna ismer. Och då är vi nere till frimurarna sen. Så där stort är det som vi ska inte tillåta oss att acceptera. Kan du berätta om frimurarna lite grann? Ja, de är ju också tvungna att efter sjätte graden stanna kvar inom orden eller ta sitt liv. Och det är ju inte så där väldigt stort i Sverige. Men till exempel Vikander, han som tjänar pengar på korken till ölflaskorna, han skänkte ju då ett hus, stenhus i Gamla stan till Gunnar Sträng som plåster på såren för att han svek sina löften till sin gamla mamma. Så att de nuvarande regimerna är liksom i lydnadsband till den här världsordningen då. Och våra politiker är på samma sätt underställda. Och det är det här vi måste lösa upp alltihop. Och då måste vi ha stöd från dig som känner personligt ansvar, som har blivit vuxen. Och som är inte biorobot som de flesta. Det är väldigt viktigt. För genom lagstiftningen just nu så biorobotiseras människor. För de förs bort från sitt eget samvete. Genom juridiken biorobotiseras människor. För de förs bort från det som de hör att gudarna råder dem att göra. Och därför har jag... I min kraft av att vara i direkt band med gudarna, etablerat världsgodland. Är det din? Nej, den är ju köket. Men det är din, va? Kanske är det då. Men i varje fall, nu ska vi gå in på hur det är ju då att vi har lyckats att skapa den här kärleksdiktaturen. Ja. Och hur den är verkligen laglig. För legitimitet av monarkier och diarkier utgår genom guda
av folkledningen. Och eftersom bara jag vet vad jag kan, det vet ingen annan, då är det bara jag själv som kan proklamera mig. Så är det. Och bara jag vet att jag är gudarnas röst, hjärta och förstånd. Vetande. Precis. Och jag vet att jag är mäktig nog, stark och pålitlig. Och jag vet att jag känner enorm kärlek till alla. Och genom den här kärleken som jag känner till alla så vet jag att gudarna finns. För det är ju gudomlig kärlek som vi har till varandra. Och jag lovar alla och alltid, så länge jag är jag, så ska jag alltid finna den kärleksfulla lösningen till var och en som kommer i min makt. Och så har jag funnit vår Leif Erlingsson. Han är ett geni. Som är man för en krona, som är monark av monarkin, staten Sverige. Som han har proklamerat också själv. För han vet att vi alla kan lita på honom. Och han kan föra oss ur den här fällan. Särskilt som vi har varandra. Vi urfolksmänniskor. Och så har vi ju ni kan googla Leif Erlingsson och monark staten Sverige och finna hans sida. Dessutom ni kan gå på lege.net, lege.net, och finna Sveriges monarkens Leif Erlingssons webbsida, som finns alltså två. Och där finns alla proklamationer och alla order. Och de order som vi har gett är också, vi har gjort väldigt mycket. Och alla domstolar har varit kontaktade. Regeringskansliets företag har blivit kontaktade och informerade. Och kallade att tillbakadra sig från uppgifter av dödskults fällas skapande. Och alla är kallade nu att omregistrera sig i monarkin staten Sverige, bara för att kunna skilja bedrägeriet från sanningen. Meningen är att återskapa konungariket Sverige med dess regeringsskick och stiftande konstitutioner. Men för att kunna göra det så behöver vi kliva ur den in i Leif Erlingssons monarki. För att avveckla de av jesuiterna övertagna enheter till av medborgarna och urfolk förvaltade kooperativ och föreningar. Som kan inte längre utsugas genom aktiebolagslagarna. Och när vi har gjort det, då kan vi avveckla monarkin staten Sverige. Och Leif Erlingsson kan äntligen sova lugnt och gott på dagarna utan att, och nätterna när han behagar.
Och behöver inte slita så. För då kan också familjen Bernadotte behöver inte vara längre vara fångar i jesuitvärlden. För vi har ju hört hur Carl Gustav har sagt vilket tungt öde han har haft och att han skulle helst varit bonde, va? Jo, men det var ju Mörner som satte till Karl den 14 Johan då. Han var ju marskalk av Frankrike och förmögen då, så han lurade svenskarna att han skulle betala svenska statsskulden. Men det gjorde han inte när Karl den 16 Gustav blev tillfrågad om det där med statsskulden då, den inte var betald av Bernadottarna, så log han bara för läget. Mm. Och så varför vi inte skulle kunna välja Leif Erlingsson till kung lika väl som en marskalk av Frankrike som blir vald på falska grunder utav frimurarna. Nej, men Leif Erlingsson är ju svensk ättling. Det kan ingenting att jämföra med Bernadotter som var inte svenskar. Det var ju så att Mörner arresterades för att han ens föreslog Bernadottar då 200 år sedan. För då fanns det riksråd i vars stadgar stod det skrivet att det ska vara bara Sveriges urfolk som ska ingå i det rådet ur vilken Sveriges kung kan väljas. Och Mörner frångick det och satte in bankirernas och frimurarnas Bernadottar. Som har nu vi ju sett vad det har lett oss till. För Bernadottar har ju inte alls det gett. Han har inte ens gett edet. Han har inte svårit ed till Sveriges urfolk. Eller ens medborgare. Så om man kollar på det här konstitutionstalet som han har gett vid sitt tillträde. Han lovar inte mycket där faktiskt. Det gör han inte. Och det är inte mening heller att den här världsaristokratin. De är ju alla släkt med varandra. Och de tänker ju bara på sitt eget vinning. Och de är fångar i det. Av jesuitorden. Och vi måste befria dem också, så de slipper vara satanistslavar också, för de är inte konnar. Det är därför också heter de konung, för han är ung, han är fortfarande en lärjunge, han är inte en konn. Han kan inte ens skapa pengar, han har inget domstol. Och det är grundläggande parametrar i att vara härskare. Och så vi ska ju se till att det här 200-åriga Bernadotte-välde som förresten firades nu 5 februari 12018 som vi urfolk räknar det. Att det ska avvecklas och de får ju ha en härlig semester från det här satanistiska uppdraget. Och Carl Gustav får gärna vara en lycklig bonde och vi har ju vidtalat dem och vi har föreslagit samarbete, men det har inte blivit något svar från dem, vilket är också ett svar, eller hur? Jo, det är naturligt eftersom de flesta tycker att de har det så bra ibland eliten. Det är ju, de har ju välbetalt. Tänk bara på en riksdagsman som är murare från början. Han har ju både pension och en hög lön som riksdagsman. Han vill inte offra det för att bli murare igen. Och så är det liksom överlag att de som på något sätt har någon styrelseförmåga. Även en lärare har ju en hög lön i förhållande till en murare till exempel. Så att alla som har utbildats
inte urbildade längre utan utbildade. De får en lön som gör att de tror att de på något sätt är märkvärdigare än andra. Sen är det ju så att när jag kollade det här med hur Bernadotterna tillsattes med hjälp av Mörner frimurare, baron. Men där stod det ju att den första Bernadotte, John någonting Bernadotte, han var också generalissimo. Ja, Karl den 14 Johan, ja. Han var överbefälhavare. Och då undrade jag, generalissimo av vad? Och vem tillsatte dem? Och sen frågan uppkom ju då, vem är suverän i Sverige? Och så fick vi reda nu att från och med 1 januari i år, 18 alltså, så sägs det i den hemliga världen, efter den här hemliga kriget som har pågått nu, året 17, så har drottning Elisabeth blivit överhuvud suverän även över Ryssland. Ja. Det var en nyhet för mig. Ja. Och det finns en hemlig värld av ting som vi bara tar reda på när vi kommer till exempel till domstol. Där får vi ta reda på att det är fortfarande påvarnas 3 kronors pappersbullar som har försatt oss i slaveri. Och likväl finns det ett hemligt värld där Englands drottning har nu krävt sina, enligt sin släktskap med tsar Nikolaj, att ta över och vara regent av Ryssland. Och det handlar ju om det här kriget har ju pågått i det kalla kriget har pågått. Och hela Ryssland är sönderbombad av atombomber som kallade utomjordiska tester och Novaja Zemlja och Kazakstan tester. Och det har de långsamt gjort utan att proklamera kriget. Och det finns depopulationsmatris i alla livets dimensioner. Där de sprayar vår atmosfär med kemiska vapen helt obestört i NATO-länder. De använder Codex Alimentarius för att förgifta vår mat med GMO-produkter och kemikalier helt obestört. De vaccinerar våra barn och barnbarn helt tvångsmässigt redan. Det finns lagstiftningar som tvingar i de flesta Europa-länder nu. Och det heter depopulation matrix. Och den har utforskats av Kevin Galalaye. Och välbeskriven, ni kan finna det. Och det är den här. Och dessutom kokas vi av de här mobilerna, av wifi, av data. Och ungdomarna klarar inte av det, att stänga av det. De är för. Men det är i 50 år hade det varit känt att det är vapen, mikrovågsstrålningen. Och därför har vi proklamerat vår diarki. Vi som diarker kommer att skydda befolkningen. För vi vet farorna. Men nu ska vi gå in på det här med generalissimo. För vi har ju varit
Vi har lämnat stand down order också till Mikael Bydén nu i september när det var den största krigsövningen med NATO-trupper. Och ja, jag kollade, han var ju också en svensk urfolksmänniska. Men nu hittade jag inte den här utskriften som vi gjorde om honom i alla dessa blad. Den har kommit någonstans i vägen. Ah, där är det! Så, general Mikael Bydén, född 64 i Gnarp, Sverige. Gift och har 3 barn. Så han är ju generalissimus nu över Sverige, men vem lider han egentligen? För Sveriges kung har inte suveränitets... Han är inte suverän över Sverige, Carl Gustav. Och han är inte suverän Stefan Löfven. Han är inte heller suverän över Sverige. Det är en väldigt viktig fråga. Vem är suverän över Sverige? Och då har vi ju gett Mikael Bydén dokumentpaket med hänvisning att det är Leif Erlingsson som är suverän i Sverige. Och det är jag, Ditta Retuma, som är suverän i Lettland. Där jag är president av Lettland. Vilket är ett annat story som vi går inte in på idag. Men det har att göra med att jag återvände i 6 år till Lettland för att stoppa ockupationen av Lettland genom bankerna. Och det gjorde jag genom urfolksföreningar. Letternas förening. Och i Letternas förening, det är officiell förening från 1938. Då vi hade en riktig stat som var inte bolagiserad. Och dess president Karlis Ulmanis hade också sitt kontor i den föreningen. I urfolksföreningen. Och det var där i urfolksföreningen som presidenten lyssnade på folket. Och införlivade allt i staten. Vi hade det så i Lettland. För lettiska är det äldsta sanskritspråket som är kvar levande. För preussiskan har de likviderat. Och litauiska, som är också många sanskritstamord i litauiska. Men den har polskat, väldigt polsk hade blivit också. Så lettiska har bevarat sanskrit magi, den vita magins innebörd. Och där är människor har varit väldigt starka och hade skapat egen stat. Egen kärleksstat. Mellan 1918, 18 november, och 1940, då ryska trupper kom in med stridsvagnar. I 22 år var vi verkligen herrar där. Och vi hade egen fungerande centralbank, riktiga pengar, och det är därför jag vet hur man gör. Jag var där i 6 år mellan 2009 och 2006. Och jag tog över kunskapen från de gamla visa där. Hur man ska återskapa gudaordningen. Och det har vi ju nu lyckats att införa här i Sverige. Och tack vare dig som har bevarat så många kunskaper. Så har vi en och Leif och alla andra i vår Östersjö urfolksting. Så har vi god chans att rädda världen. Och det gör vi genom Östersjöväldet. Och förresten så har vi ju också Ior Bock. Som har avlidit några år sedan. Har du sett videos med Ior Bock? Nej.
Det är väldigt sevärt, för det är väl videofilmat. Och det är ju... Hans familj var ättlingar av en gammal hednisk... härskarätt från Helsinki. Och där på ön, som numera kallas Sveaborg i Sverige, så finns det heliga tingsplatsen. Där han var guide och berättade till människor att hans föräldrar i 1000 år hade i hemlighet berättat till sina barn om sin konätt. Att de var härskare, hade varit 1000 år tillbaka. De var prästar, hedniska prästar. Och hedningstempel som hettes Lemminkainen försökte de gräva tillbaka upp där. Och det viktigaste är att tingsplatsen finns fortfarande kvar där. Och jag var där nu i november. Och det finns video om det. Hur jag stod och sjöng där en stund och återtog platsen. Och må du tro, där centralt på den platsen står jesuitordens tecken med en stor fat av avhuggna barnahuvud. Nej. Ja, det står där i metall och sten. En stor monument med det. De säger ju att det är änglahuvuden, du vet, och sådär. Men man, vi som vet vad de håller på med, vi förstår ju att det är serverade barnhuvud. De lever, och nu är det väldigt inne förresten att ha kannibaltema. För de öppet pratar att de äter människokött i Hollywood. Ja, det här vampyrfilmen är ju någonting där man försöker popularisera det där tydligen. Och genom vampyrfilmen har de ju fått våra barn att acceptera att vi har vampyrer till härskare och vi ska älska dem. Och vi ska typ beblanda oss med dem. Och tusa. Ja, det är det de håller på med, och med de här problem. Så kommer ju Sverige vara bankrupt 10-tals gånger. För så stort är deras ockuperade areal. Och jag ska beskriva nu hur stort är Nordea areal. Och då pratar vi om Danmark. Vi pratar om Finland. Vi pratar om Norge. Sverige. Och vi pratar om Estland. Lettland. Litauen, Tyskland, Polen, Ryssland, Luxemburg, Schweiz, Storbritannien, Brasilien, USA, Kina och Singapore. Så i Brasilien, USA, Kina och Singapore är de oväsentliga. Men i alla innan dess nämnda har de enorma markandelar. Och därmed, vi måste förstå att den här ockupationen genom banker, det är ju faktiskt ockuperat område, som krigsockuperat område. Så Sverige har ockuperat hela Baltikum, kan man gott säga. Och flyktingar som flyr till Sverige från Baltikum, de får inte bidrag. De får inte jobb. De får slita på svart arbetsmarknad. De får bo upp till 15 män i ett rum. Medan deras barn i Baltikum får löjliga försändelser. För de får slavlöner här. De har inga avtal. De får inte vård. För de måste betala dyrt för den. Och min egen dotter
gifte en lettisk man. I 1,5 år har hon inte gett tillåtelse av Skatteverket att registrera honom på sin adress. Så han kan inte jobba vitt här. Han ges inte tillfälle. För det här är ett bolag och inte en stat som vi bor här i Sverige. Och det är våra urfolksättlingar som har gjorts till slavar av de inkommande flyktingraserna. Och Barbara Spektra, hon som är fru till rabbinen. Jaha, Spektra. Filip Spektra, som jobbar i Stockholms synagoga. Hon har ju sagt att européerna måste blanda sig med andra. Annars blir européerna som hon uttryckte det på engelska, otherwise Europe will not survive. Så det är en krigsförklaring från den här zionist-rabbin-etablissemanget som du beskrev så väl i pyramiden. Ja, de var nästan högst upp. Ja, så de har en uppgift att antingen vi ska blanda oss med andra raser eller så ska vi dö ut. Det är så det är tänkt. Det är en konkret plan, den är redan genomförd och på plats. Hit har kommit andra raser. De får företräde till bostäderna som byggs i rasande fart i storstäder som är stora fällor. Storstäderna är stora fängelser egentligen. Som är fällor där man kan bara stänga av el. Det kommer inte finnas vatten. Det kommer inte finnas mat om några dagar. Och sen kommer de här olika raserna att börja attackera varandra för att överleva. Och det är klart att vi europeer är inte vana att äta andra människor. Nej, sanningen inte. Men sanningens skull måste man säga att de kristna har ju faktiskt likviderat ungefär 50... Vad är det mer var det? Kristendomen har ju likviderat en massa urfolk i världen. Jo, men kristendomen har ju inte varit någon kristendom. Den har ju varit ursprung i katolska kyrkan, så att det är ju sådär. Så det är Lucifers lära ni kommer på med, älskade kristna. Det måste reformeras. Och vi har ordnat den möjligheten. Men inga satanistläror kommer mer att läras i Sverige. För vi inför kärleksdiktatur här. Och alla satanistläror kommer att avskaffas. Och Barbara Spektra har ju infört också jiddisch som Sveriges officiella språk. Och därmed tackar vi henne att hon har ju avslöjat ockupationsutvalda folket. Som är ockupanter i vårt land. Och det språket kan vi inte ens läsa, var mindre förstå. Kan du läsa jiddisch? Ja, det är ju konstigt, för att jiddisch är ju egentligen bara någon sorts konstig tyska. Det har ju inte med den här hebreiskan att göra, utan det är något annat. Ja, det är ett surrogat. Ja, det är en sorts tyska som de lärde sig i gettorna utan att egentligen ha tillgång till tyska språket, utan de fick ihop någon sorts, så de förstod varandra. Och så blev det jiddisch, och det, men ja, jag är inte så väldigt insatt i det, men det är i alla fall... Jag tror att det använde de i Baltikum, för det var en stor koloni i Litauen. Mm. Dit de tilläts att komma när de blev
ut skick bort förbjudna från Ryssland, tror jag. Ja. Och det var ju de för att de har de här kannibaliska ritualerna, sägs det. De har ju portförbjudits från många länder medan de lyckades likvidera länderna nu alla. Men kära, underbara, älskade, olika etniska grupper. Kärlek ska råda över alla. Och alla kommer få... urfolkslön utan arbetsinsats för att rehabilitera sig. Ifall ni lägger ner era kannibal, nekrofil, pedofil, vanor. Ifall ni fortsätter det så kommer det att åter finnas plats på urfolks gallstens platser. För det här är en ny era av Gotlands diktatur. De kärleksfulla kommer att vara härskare nu. Och våra ätter kommer att kunna föröka sig äntligen. I beskydd av oss, Diarkerov, Östersjöväldet och Gotland. Men innan dess måste vi ju bli av med de här kannibalbankerna. Och då ska jag berätta bara också om SEB. SEB är ju då... Du tyckte att han var suverän här. Han som leder SEB. Jaha. Sitter man i Bilderberggruppens styrgrupp så är man ju onekligen högst i Sverige i alla fall. Carl Bildt sitter inte där, va? Men han är ju ofta där. Ja. Han är inte i styrgruppen. Nej. Okej. Okay. Ja, så kära ni, så inser ni att den officiella suveränen i Sverige är ju då Wallenbergaren. Ja. I och med att de äger alla stora industrier så klart att då har de ju väldigt makt där, men när han dessutom sköter hela Europas affärer så är det ju så att vi sist av allt kanske märker upplösningen av folkhemmet här, för att de försöker liksom att hålla Sverige så intakt som möjligt ur upplevelsesynpunkt. Men det går ju inte längre, för det är ju ett pyramidspel som måste krascha. Och det är det som måste förberedas nu i den här kraschen, att vi har någonting annat att sätta istället. Precis. Och där har vi urfolks. En framtidsutgåva. Och där har vi urfolks också, som är inte skuldpengar längre. Det är gåva. Kan du säga vad för skillnad på vir och också? Nej. Det är också är ett ersättningsord för ordet pengar. Jaha. Och för också är ju en gåva. Pengar är ju inte i regelverken gåva. De är skuld. Ja, men skuld, ja. Men också är en gåva. Den är inte skuld. Och också kan var och en urfolksmänniska skapa som en gåva till sig själv, sina nära eller till sina viktiga. Och till sina föreningar. Och till sina verksamheter. Så gott som så mycket det bara behövs. Och därmed är det urfolk som blir förvaltare av sina mark. Vilket har vi proklamerat. All mark har återgått till urfolks ägor. Men det ska återtas. Ja, det ska vårdas också sen.
Ja, men tillbaka till SCB. Så SCB med Wallenbergare, de hade ju du forskat att de finns i samma kvarter med jesuiterna här i Stockholm. Ja, Sankt Eugenia kyrkan ligger ju granne med SCB. Så att det är ju nära att få direktiv ifrån påven till SCB. Ja, och det var ju också så att SCB hjälpte till Baltikums riktiga banker att kollapsa. Och det är massa bedrägerier som begicks där i styrelserna. Skuldsystem, säg det. Massa skuldsystem som skapades som var fejkade och falska. Och äkta banker som baltiska människor hade skapat var helt fejkat, likviderades. Och Unibanken, som var faktiskt en del av Lettlands centralbank och dess 49 filialer i Lettland. Den togs över av SCB. Och alla Unibankas bankkonton är nu SCB bankkonton. Och jag var ju faktiskt kund i Lettlands Unibanka. Och jag skrev aldrig någon kontrakt med SCB i Lettland. Men de tog över mitt konto. Och sen, 2 år sen, de stängde bara mitt konto. Och jag kunde inte få mat där i Lettland, för de stängde bara mitt konto utan att tillfråga mig. Och jag fick komma hit och men det var ju bra, för nu kan jag ju rädda svenskarna. Ja. Det är så det måste gå till, att de som har erfarenhet som de känner ända in i hjärteroten, de har ju styrka när det gäller att påverka. För att utan erfarenhet så blir man inte lika självsäker i sitt agerande. För bara genom att vi återfår makten i Sverige så kan vi rädda hela Östersjöregionen. Och hela världen. För därför är det väldigt viktigt att ni verkligen börjar hålla era urfolksting där lokalt. Att ni laddar ner blanketten av OXA. Där ni själva fyller på ett blad finns fyra. Och på ett A4 finns 4 OXA-blad som ni fyller och registrerar er urfolksförening och sen bär till era fullmäktige för att börja konvertera dem till varusättandet i brukbar valuta. Så länge vi har inte infört våra egna runpengar. Så vi har metodiken. Sätt igång, det är inte svårt. Det är roligt. Ja, det är det enda hopp som finns, så det får vi lov att underblåsa väldigt. Att hopplöshet är inget roligt alls. Precis. Men sen hade jag också informationen om bankgirots historia här. Genom vilken människor har ju förts in i chipiseringen, va? Ja. Det är väldigt viktigt, för just nu är var och en av oss chipiserad redan genom de här bankkorten och ID-korten. Och utan dem ger de inte oss ens vanlig försörjning. Och i USA har de redan inlett där det öppet patrioterna har funnit att det finns 800 koncentrationsläger uppbyggda i USA. Och nu när de brände skogarna, nu när de hade Irma, orkan som härjade i Florida,
När de har tagit över vädervapen med harp. Vad de gör är att de skapar dessa fruktansvärda katastrofer. Och sen går de och låtsas att de kommer rädda de här människorna som är i katastrofområdena. Och de för dem till dessa koncentrationsläger. Och där finns det giljotina att vara utsatta. Det här är massmordsplan som de har. Det kallas för FEMA. Ja, FEMA. Camps. FEMA, det är liksom den organisation som ska se till att man reducerar USAs befolkning i första hand till en tiondel. Alltså tiondel kvar. Inte tiondels reduktion. De tänker mörda 90%. Det har de all system nu för att utföra. De håller på med det redan i USA. Och samma är uppsatt här i Sverige också. Ni har bara inte märkt det. Och här är patrioterna mycket svagare än i USA. För där har de i varje fall vapen. Och deras konstitution är mäktigare. Men vapen kommer inte att hjälpa. För människor kommer själva att springa till de där koncentrationslägren när de kommer inte ha mat. När el kommer stängas. Så det är väldigt allvarligt. Vi är i händerna på massmördarna. Men fortfarande har vi varandra och internet finns fortfarande. Ja, vi har inte surit någon sån där ed att vara lydiga under svarta påven, så att vi har vår frihet och vi måste begagna det. Och trots att vi har nu blivit 7 personer som bor här i den här lilla trean. Vi fortfarande har varandra, vi har fortfarande internet där vi kan finna stor del av sanningen. Och vi kan fortfarande gå till socialen. Elen fortfarande fungerar och vi kan fortfarande få minimumaten. Vi bor i en dödsläger redan och vi måste komma bort från städerna som är dödsfällor. Men jag bodde ju i Lettland på landet. Jaha. Jag hade skaffat mig en fantastisk gård där jag trodde att vi skulle överleva. Men det går inte att överleva även för er som sitter på landet och preppar och tror att oj, vi har ju mat för ett år, som mormonerna gör det. Mm. Det kommer inte hjälpa. Vad de gör är att de skapar några lagar och du plötsligt har någonting inte enligt den nya lagen och de går och arresterar dig. Det är så. Så fascistiskt samhälle måste vi avverka genom att alla dessa aktiebolag ska bli föreningar och kooperativ som ägs av medborgare och urfolk. Och ja, det var ju det. Får vi tacka så mycket för detta. Och en hel del nyheter för mig också, det är från Baltikum. Ja, för där massmordet har pågått länge nu. Ja. Och de svenska aktieägare av alla dessa svenska banker ska absolut känna sig skyldiga till detta och ska bidra för att omorganisera dessa aktiebolag till kooperativ med detsamma snarast. Och vi här i Jordbro, vi bygger ett urfolkstempel, urfolks folkhögskola. Vi kommer skapa urfolks skolor och barnomsorg och förskolor. Men föräldrarna kommer inte behöva lämna barnen så länge som de gör det nu. Slavsamhället avskaffas så fort som ni inför OXA och lever enligt Gotlands och Östersjöväldets lagar. Låt oss se till att vi får människor med oss nu då. Ja. Och gå in på loveorder.info. Avnjut det vi har skapat. Använd våra gåvor. Älska varandra. Och erhöll vår kärlek.
Det är Leif av Östersjöväldet och Gotland som är Sveriges monark i monarkin Konungariket Sverige. Och vi är så helade att vi har honom. Se honom på andra videos. Möt honom. Men tack Rutger att du är här och räddar dina... Ja, jag ska väl vara med som någon sorts domare när de här ombildningarna ska ske. Ja. Vilka som vill, domare, vill ha framtid och vilka som vill hellre hålla sig till sin nuvarande penningordning. Och riksrådet, det är du också, riksrådet i Kons, monarkens Leifs Elinssons konråd. Och kom och hjälp oss med detta. Må gudarna vara med oss. Ja. Tack.